Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. 4 Excellent Chili Triple i snabb ut. Utifrån 8 Raya Press. Där bakom 6 Amazing Dynamite. 3 Thunder Peak. Sedan är det 1 Rocky Egerdal. 5 RD Thunderbolt. Favoriten 2 Frankie Brodde. 7 Unik Tamsen och 10 Great King Wine. Så 8 Raya Press på väg mot ledningen. Det var en tuff öppning. Ja, det kostade en del. 08,7 första 500 innan Raya Press nummer 8 satt i ledningen. Och nu är det nummer 6 Amazing Dynamite som kliver fram och får överta. 6 Amazing Dynamite före nummer 8 Raya Press och 4 Excellent Chili Triple. Första häst i andra spår då nummer 3 Thunder Peak som i sin rygg har nummer 1 Rocky Egerdal. Invändet där finns nummer 5 RD Thunderbolt. Där inne finns på innerspår också 7 Nick Thompson och så favoriten 2 Frankie Brodde. Och 10 Great King Wine. 1.08,7 gick det alltså första 500. Nu är de på väg upp till första 1000 som har öppnats efter 1.12,1. Då är favoriten placerad på utsidan. Fortsatt hyggligt tempo men Johan Unterstander fann ändå för gott att kliva fram med nummer 2 Frankie Brodde och intar nu positionen snett utvunnet om ledande nummer 6 Amazing Dynamite. 6 Amazing Dynamite leder med favoriten 2 Frankie Brodde på utsidan, 8 Raya Press i rygg på ledan. Andra par utvändigt för 3 Thunder Peak. Sedan 4 Excellent Chili Triple och 1 Rocky Egerdal. Fjärde par invändigt för nummer 5 RG Thunderbolt. Längre ner i andra spår nummer 10 Great King Wine och invändigt där avslutar nummer 7 Unik Tamsen. Nu är 2 Frankie Brodde upp och känner på 6 Amazing Dynamite. 13,7 första 1500 men det ser ut som att Jörgen Sjönnesson har mycket att åka med fortsatt bakom nummer 6 Amazing Dynamite. Men 2 Frankie Brodde bör bli allt mer närgången. Så har vi attack också då från nummer 10 Great King Wine. 6 Amazing Dynamite, 2 Frankie Brodde. Där bakom finns 8 Raya Press och 3 Thunder Peak. Här kommer också nummer 10 Great King Wine. In på upploppet, sida vid sida. 6 Amazing Dynamite och 2 Frankie Brodde. Frankie Brodde med Johan Unterstander kopplar grepp här en bit in på upploppet som det ser ut. Och nu är det nummer 10 Great King Wine som ska kunna utmana. 2 Frankie Brodde leder, 10 Great King Wine utmanar. 2 Frankie Brodde leder, här kommer 10 Great King Wine närmare och närmare sista biten. Och det blir hårt i mål! Här kommer Stefan Söderqvist till vinnarcirkeln efter att Great King Wine slagit sig förbi Frankie Brodde i en tuff slutstrid, Stefan. Grattis! Tack så mycket. Det var tufft. Det var tufft, ja, det var det. Han fick göra mycket jobb själv också sista varvet. Ja, han fick göra det. Vi fick ju gå först hela långsidan ner då, och jag fick ju köra ordentligt på honom där för att ta mig framåt. Så att, det var en rejäl speed. Kände du att du skulle få slag på favoriten där framme? Nej, jag trodde nästan att Johan höll undan faktiskt. Det var svårt att se för mig, så att, nej, jag var nog aldrig säker. Vad bra han har börjat säsongen nu. Mycket bra. Mm. Vad är det bästa med den här hästen? Det är hans huvud. Det är alltid en sån där som vet sitt jobb och han gör det han ska göra. Grattis Stefan! Tack så mycket! Vi ska strax till Solvalla, men vi hinner väl bara säga grattis till Adde också. Tack så jättemycket! Han har börjat säsongen bra. Jättebra! Vad är du mest nöjd med ikväll? Hästen och hela allting, alltså han var grym, han var riktigt riktigt bra. Var rejält. Ja. Stort grattis. Tack så jättemycket. Addison tränar, Stefan har kört och Great King Wine har vunnit V86 7.